Ja men hej och varmt välkomna till det 20:e avsnittet av O-ringen TV. Och idag, O-ringen-skolan. Vi ska kika lite på kurvbilden idag. Och vi har ju i tidigare avsnitt kollat på lite karttecken och alla kartans färger. Snackat om vad de betyder. Men idag så ska vi kika lite närmare på en av färgerna, nämligen den bruna då, som är kurvbilden. Och kurvbilden är ju egentligen de tecken som representerar terrängändringar. Det är ett tecken som kan kännas rätt så läskigt för dig som är ny till orientering, men som är oerhört bra när man har lärt sig behärska det. För då kan du verkligen ta dig ifrån de traditionella ledstängerna, såsom till exempel stigar, bäckar och staket. Andra sådana fasta punkter som är väldigt trygga, men som också är lite begränsande. Så när man lär sig orientera på kurvbilden, då kan du verkligen ta dig ut från de här ledstängerna då och springa fritt i skogen. Så det är verkligen ett verktyg i din orientering. Och när vi snackar kurvbild så är väl det första vi kanske ska prata om ekvidistansen. Skillnaden mellan två stycken höjdkurvor i höjdled då. Alltså så du har till exempel här i Uppsala så kör vi med 2,5 meters ekvidistans. Då har vi 2,5 meter mellan höjdkurvorna. Och på andra ställen i Sverige så använder man ofta 5 meter ekvidistans. Så det kan ju vara värt att tänka på till nu i sommar då när du kommer till Uppsala och ska springa. Om du springer på 5 meters ekvidistans som vanligt så kommer det nu att vara dubbelt så många höjdkurvor istället. Och på sprintkartor kan man även köra med en ekvidistans på 2 meter. Så det kan också vara värt att veta. Men det viktigaste tecknet i kurvbilden är höjdkurvan. Och då har vi två varianter av de vanliga höjdkurvorna. Vi har ett som representeras av ett tunt brunt streck och ett som representeras av ett tjockt brunt streck. Och det tjocka bruna strecket, det är var 5:e höjdkurva och den kallas en stödkurva. Jag skulle säga att den är inte så extremt användbar i en terräng som här i Uppsala där det är ganska så flackt, utan den är mer användbar när du har lite mer kupering så att det går lite mer upp och ner, och då kan man få en lite större överblick över terrängen. Det kan hjälpa en med vägval och så vidare. Men här i platta områden som till exempel Uppsala då, så skulle jag säga att man ska tänka bort stödkurvorna, för det kan vara förvirrande. Det kan kännas som att det är faktiskt en större höjdskillnad än mellan de vanliga höjdkurvorna, men det viktiga att komma ihåg är att det är samma höjdskillnad, alltså samma ekvidistans mellan en stödkurva som en höjdkurva. Så kom ihåg det. Och sen har vi även en tredje höjdkurva som representeras av streckade bruna linjer, och det är hjälpkurvor. De använder vi när det är en höjdskillnad som inte riktigt når upp till ekvidistansens krav, alltså till exempel 2,5 meter då. Men det är fortfarande en tydlig skillnad ute i terrängen då. Så då kan man välja att rita ut den för att hjälpa till i kartläsningen då. Men höjdkurvorna kan ta många olika former. Vi har ju dels de traditionella där det bara är en rund ring då som representerar en vanlig höjd. Men det kan även finnas små oregelbundenheter i höjderna, som till exempel åsar. Jag tror att de flesta av er vet vad en ås är, men det är ju alltså som en rygg kan man kalla, som går ut från en höjd då. Sen kan det även vara motsatsen, och då har vi istället en sänka, och då går det istället ner då, så det kan vara en liten vik i själva höjden då. När vi snackar om höjder så måste vi även snacka om att det går inte bara uppåt utan det går även neråt ibland, och det är när vi har gropar då, och det brukar man representera med lutningssträck. Så vi har små streck som visar att det lutar neråt här faktiskt, för att ge skillnaden mellan en rund höjd och en grop som går neråt då. Utöver höjdkurvor så har vi även andra karttecken när vi snackar kurvbilden. Till exempel punkthöjder. Det är höjder som inte är tillräckligt stora för att ritas ut som en vanlig höjd, och då ritar man istället ut det med en punkthöjd. Och de kommer i två olika varianter, en rund och en avlång då, beroende på hur punkthöjden ser ut. Och det är alltså en tydlig liten topp kan man säga i skogen, som är tillräckligt tydlig för att ritas med, men för liten för att vara en vanlig höjdkurva då. Vi har även mindre gropar, så vi hade gropar som ritas med höjdkurvor, så har vi även gropar som ritas med tecken, och då har vi två varianter. Ett som ritas med ett V och ett som ritas med ett U. Och skillnaden mellan de två är att V-gropen används när vi har branta
kanter, medans U-gropen ritas när det är mer flackare då, så att den är inte riktigt lika brant grop kan man säga. Det finns även fler bruna karttecken, men jag tänker inte ta upp alla idag. Är ni intresserade av att veta mer så länkar vi kartnormen här nedan, så kan man gå in och läsa exakta detaljer, vad som finns och hur man definierar varje punkt då. Men det viktiga när vi snackar kurvbild är att försöka gå ut och lära sig hur det ser ut. För det är ganska knepigt, de kan skilja sig ganska mycket beroende på hur det ser ut där ute i naturen. Och det gäller verkligen att, som jag sagt tidigare i avsnitt, att bygga upp sitt bibliotek. Försök titta på så många olika höjdkurvor, sänkor, åsar och andra punkter ute i skogen för att verkligen försöka bilda en uppfattning av hur det ser ut ute i naturen. Och det kommer ju också skilja sig mellan ekvidistanserna. Så det gäller om man är van vid att springa på 5 meters ekvidistans men vill lära sig springa 2,5 meters ekvidistans, så måste man ge sig ut på kartor med 2,5 meters ekvidistans och träna på det också. Men bygg upp ditt bibliotek. Om du inte känner dig trygg att gå utanför stigen, så håll dig på elljusspåren och kika på höjdkurvorna, för det finns överallt. De finns även där stigarna går. Kika på små höjder bredvid stigen, kika på där höjdkurvor korsar stigen. Det är väldigt diffust i början, men efter ett tag så börjar man komma in i det där och börja se terrängskillnaderna. Och något annat som kan vara rätt svårt när man bara sitter så här och kollar på bilder är att det kan vara lite lurigt att se vad som faktiskt går upp och ner. För när vi inte har de här lutningssträcken som man har vid gropar då, så kan det ju faktiskt vara lite svårt att se vad som går upp och ner. Och då får man försöka ha en helhetsbild över omgivningen och försöka lära sig att så här ser toppen på en höjd ut, och då vet vi att det lutar neråt åt det här hållet till exempel. Så det får man försöka lära sig av bara erfarenhet. Men också när du står ute i terrängen så brukar det oftast klarna. Du ser hur det ser ut. Du ser, ja, det går faktiskt ner för här. Det går inte upp för. Så det är också någonting man kan tänka på. Man behöver inte stirra sig blind på bara kartan, utan man måste ju faktiskt också använda sig av terrängobjekten då när man är ute i naturen då. Men om vi ska sammanfatta det här. Kurvbilden, det är det allra viktigaste tecknet på kartan skulle jag säga. Kan du behärska det, då kan du ta dig överallt på kartan. Du är inte begränsad till stigar och andra fasta ledstänger som är begränsande. Så ut och lär dig, skapa ditt bibliotek av höjdkurvor så att du får en uppfattning av hur det ser ut. Då kommer du också bli en mycket bättre orienterare och du kommer kunna läsa kartan på mycket fler ställen. Men det var allting vi hade för dagens avsnitt av O-ringen TV. Jag hoppas att ni har tyckt att det här var bra. Om ni tyckte det så får ni jättegärna ge en tumme upp. Och om ni tycker att ni vill hänga med på vår resa mot O-ringen så får ni också jättegärna följa kanalen om ni inte redan gjort det. Om ni vill få notifikationer så klicka även i det. Men annars så ses vi nästa måndag klockan 6. Hej då!